Vad bra. Nu är vi då del två av det här Munkhammar-seminariet. Där vi ska mindre fokus på Europa och mer på Johnny, höll jag på att säga. I alla fall mer på Johnny. Ni som minns och kommer ihåg hur det var, så där ja. Bra, sorry. Kom ihåg att Johnny var en extremt produktiv person. Jag hade under några år nöjet, det blandade nöjet, för han gav alla människor mindervärdeskomplex. För man satt i samma rum som Johnny. Han var så extremt produktiv att han skrev 3 rapporter när jag skrev 1 och 5 artiklar när jag skrev 1. Jag är ganska snabb. Men alltså Johnny hann ju med då att skriva 14 böcker, 7 riksdagsmotioner, 21 rapporter och över 680 artiklar. Därför var det med stor glädje men också stor tveksamhet som jag tog mig an uppgiften att försöka välja ut texter av alla de här för att göra den här boken. Tankar från en principfast pragmatiker. För med den enorma produktionen, och han skriver ganska bra, så var det svårt att göra det här urvalet. Men han skrev inte bara mycket, han skrev också bra. Och han fick ju också genomslagskraft. Jag tänker då citera förordet som finansminister Anders Borg har skrivit. Det fick jag fel ex ändå. Vem är det som har lagt den där? Den är väldigt... Jag tar min egen. Anders Borg har nämligen skrivit förord till boken och han har formulerat så här i slutet. Johnny gjorde 2 livsverk på en halv livstid. Eller till och med mer än det på knappt den tiden. Med Johnny förlorade friheten, marknadsekonomin och öppenheten en av sina starkaste röster. Moderaterna förlorade också en skicklig företrädare. Med Johnnys bortgång skulle så mycket kunna bli ogjort. Tack vare hans omfattande produktion finns dock en handske att plocka upp. Utmaningar att anta. Som sent som 3 dagar innan Johnny lämnade oss skrev vi en debattartikel ihop. Från Johnny börjar med mig en vilja att göra mer. Fint, mycket fint förord av finansminister Anders Borg. Boken ligger där ute och kostar 89 kronor att köpa. Jag har då försökt också fånga Johnnys resa i den här boken. Intellektuellt, politiskt men också som människa. Det finns allt från de första debattartiklarna till texter som han skrev när han var sjuk och en barnbok han skrev som väldigt mycket präglades av att han hade fått barn. Han reste också väldigt mycket, inte bara i livet utan också internationellt. Mycket privat, men ganska mycket i jobbet. Johnny var nämligen en ganska stor internationell stjärna i den, ska man säga, globala marknadsliberalismen. Han gav råd till regeringen i Georgien när det skulle vara val i Sydkorea, så ringde de in Johnny Munkhammar för att komma upp och berätta om hur förfärligt det var i Sverige, eller hur förfärligt det var i Sverige när man var socialistisk och så vidare. Han fick också skriva ett kapitel i Heritage Foundations och Wall Street Journals Index of Economic Freedom, som var också ett tecken på att man har nått en viss status i den här världen. Han uppmärksammades mycket internationellt, men också ganska mycket här hemma. I det andra förordet som har skrivits av Jens Spendrup, som ordförande i Svenskt Näringsliv, så börjar han med att citera motiveringen när organisationen Företagarna sommaren 2012 delade ut ett hederspris till Johnny. För då var Jens Spendrup ordförande i Företagarna, som skrev så här. Han fick det här priset då för en sällsynt skarp, energifylld och välgrundad röst för företagsamheten under årtionden, både utanför och inom riksdagen. Kännetecknad av analytisk stringens och budskapsmässig säkerhet. Johnny Munkhammar har genom samtliga möjliga kanaler som blogg, publika debatter, föredrag, förhandlingar i riksdagen och företagarbesök
konsekvent stått upp för företagsamheten som bärande samhällskraft för ett bättre, friare och rikare samhälle. Som väldigt bra fångar Jonis gärning. Som sagt, allt från tal i riksdagen om behovet av att tänka på var pengar kommer ifrån från början till artiklar om ekonomiska frizoner och så vidare. Ett syfte den boken är då dels att minnas Jonny, men också att inspirera nya borgerliga, marknadsliberala skribenter, debattörer och politiker. Så att om ni inte vill ha den själva, ja det vill ni såklart, men köp två och dela med till en yngre person som kan inspireras av Jonnys gärning. Med de orden så, ja, jag ska först göra en schysstare övergång, förlåt. Stefan Fölster var en god vän till Jonny under många år. Och tillsammans med Nima Sanandaji så skrev ni en uppföljare då till Jonnys stora internationella bok som heter Guide to Reform. Och det ska nu Stefan prata om, den här boken. Stefan, ordet är ditt. Och du, förlåt, jag ska säga vad Stefan är. Ja, det är så dumt när man är så här polare med alla tror man vet. Men Stefan är för detta chef i Gomsensnäret, numera chef för Reforminstitutet här i huset. Förlåt. Ja, stort tack att jag fick komma. Nu ska jag genast bryta mot mina instruktioner, för att jag är rädd för att det är åtskilliga av er som redan har hört om denna Renaissance for Reforms. För jag tänkte landa där så småningom, men ta en liten omväg via EU-val och utvecklingen i Europa. I morse när jag läste tyska tidningar så rapporteras det bland annat om en nu invald parlamentsledamot, Martin Sonneborn, som representerar Die Partei, och vars främsta fråga är en kvotering av lata till parlamentet och till andra styrelser också. Det är Gunnars nya kollegor. Sen läste jag att mitt grannskap, som brukar vara rätt borgerligt, nu har över 40% som röstade antingen på SD eller på FI eller på Miljöpartiet. Så att när jag klev på bussen sen så ögnade jag mina tidigare så snälla grannar med stor misstänksamhet. Jag kände mig som skotten i en film som några av er kanske kommer ihåg, som heter The King of Hearts. Den handlar om en skotte som kommer till en liten fransk by där han ska desarmera en tysk bomb under första världskriget. Och alla invånare är flytt. De enda som flanerar runt där är de som är rymt från det lokala psyksjukhuset. Ja. Jonny och jag skrev en bok för några år sedan, en av dessa 14, som heter Yes, Europe Can, eller en svensk version, Sköna Europa. Den var rätt så positivt om Europas utveckling och hade dessutom 10 förslag för ytterligare förbättringar. Och så kan man ju tycka nu att vi måste ju ha haft helt fel med denna positiva ansats. När europeer beter sig som invånare i en liten fransk by och euron har haft en nära döden upplevelse 17 gånger om man ska tro på ekonomijournalister. Men jag vill argumentera att det är de kryssningar som man ser på ytan inte alls speglar det som händer under ytan, utan att mycket där går åtminstone delvis ett annat håll. För till exempel hade ju ingen som läser ekonomitidningar, vare sig här eller Financial Times, kunnat ana att vi skulle få, att Euroklubben skulle få 3 nya medlemmar efter att den nästan gick under 2008. Och likaså, när man nu tycker se ut över Europa och tycker att många länder inte reformerar, rent av tar steg bakåt ibland, så är det väldigt lätt att missa att Europa har tagit sig igenom och fortsätter att göra det den största reformeringen sedan muren föll, nödvändigtvis. Många länder som
ändrat sina konstitutioner, skrivit in överskottsmål och helt nya politiska system. Och det som åstadkommit det är, av någon anledning så går det här baklänges. Förlåt, jag måste nu bläddra snabbt. Oops, nej. Tyg igen. Förlåt. Vad är det som händer? Jag är hemskt ledsen. Det är på något sätt fel ordning på bilderna. Men jag klarade det som Angela Merkel gjorde under krisen. Många uppfattat henne som förvirrad och osäker vad hon skulle göra. Jag vill hävda att Angela Merkel... Jaha. Okej. Okay. Ja. Att Angela Merkel faktiskt... att anklaga Angela Merkel för att inte ha en plan, det är som att anklaga en fransk president för att inte ha en kärleksaffär. Och sättet hon angrep detta var att i våren 2010 säga att de som har gett krediter till Grekland och Italien måste ta en del av förluster. Och plötsligen vaknade många på finansmarknaderna som hade suttit och sovit och krävde högre räntor. Och så gick hon och andra länder och sa att ja, vi hjälper er i Italien och Grekland om ni genomför stora reformer. Och det har på sätt och vis lyckats så bra så att det inte bara så att Grekland och Spanien och Portugal känner sig tvingad till detta. Utan nu går italienarna och har röstat fram Matteo Renzi som lovar nya reformer. Och känslan är bland italienare att det har de drivit fram själva och har väl gjort också på sätt och vis. Så att hela den här processen har lett till en enorm reformvåg som inte ger avkastningen imorgon, men så småningom kommer leda till en mycket bättre utveckling i Europa. Och nu kommer nästa möjliga stora seger. När tidningarna skriver att Putin vinner Krim och det ena och det andra, så är verkligheten kanske en helt annan. Och återigen symboliserar Angela Merkel tillvägagångssättet. När en del anklagar henne för att vara velig och inte stå upp tillräckligt, så är hon bestämd men inte provocerande. Och kan av ingen anklaga för att driva Tysklands intressen i första hand. Och följden kan vara att flera hundra miljoner östeuropeer vänder sig mot EU och väst snarare än att vackla som de gjort tidigare. I vart fall om den Willy Wonka-liknande nya presidenten i Ukraina sköter sina kort väl. Ni minns Willy Wonka, chokladfabrikatören. Så kan man fråga sig, med dessa som jag beskriver stora segrar, hur går det då? Är det inte 50% arbetslöshet bland ungdomar i Italien? Ja, det är en verklighet, men det är inte alls hela verkligheten. Jag tittar på sysselsättningsgraden i Europa, den blåa linjen här. Och jämför med till exempel USA sedan år 2000. Och ser att USA som vi ser som landet som hämtat sig tidigare och någorlunda från finanskrisen ändå haft en sysselsättningsfall som började långt innan finanskrisen som är dramatiskt från 74% till 67%. Medan Europa var i ett läge där många länder reformerade sina arbetsmarknader en del här. Så har man tappat något under krisen men man ligger fortfarande en bra bit över sysselsättningsgraden år 2000. Och det som driver det här är förstås att det inte alla länder i Europa som går dåligt, utan en del går väldigt bra. Jag har illustrerat det med Tyskland som har rekordhög sysselsättning nu. Den har inte varit så hög på flera decennier och som har ökat hela tiden under finanskrisen. Och det är ett ganska stort land.
Som jämförelse så är Sverige med, som ligger stabilt, men också så att vi inte ska drabbas av hybris, så har jag ritat in Schweiz här. Och ni ser Schweiz har en ännu väsentligt högre sysselsättningsgrad, närmare 5% högre, motsvarar 250 000 fler jobb om vi hade så många. Och därför kan det vara intressant att liksom jämföra och se vad är det som gör att Schweiz reformerar hela tiden, även när det inte är kris. I vart fall när det gäller tillväxt- och sysselsättningsreformer på ett ganska vettigt sätt. Sen kan de ha sina folkomröstningar som blir tokiga ibland. Mm. Och det är den sortens analys som vi gör i Renaissance for Reforms. Vi visar hur Schweiz genom sin institutionella struktur, de olika kantonerna som kan pröva på olika saker. Och så ser de andra vad som fungerar och följa efter om det verkar fungera. En institutionell konkurrens som man har haft väldigt stor utväxling av. Och som också är det som är Europas historiska styrka. Att det var många små länder som prövade olika saker och man lärde sig när en del misslyckades. Och sen har man haft goda erfarenheter av tidigare reformer och en ganska bra social utveckling. Till exempel en av världens bästa sjukvårdsutfall. Jättebra skola, bland Europas högsta PISA-resultat och allt detta tillgängligt för låginkomsttagare också. Och samtidigt lätt att hitta jobb. Så en sån här goda utfall kan ändra opinionen. Hur är det då i EU? Ja, den vanliga tolkningen är att nu är det anti-EU-rörelsen på frammarsch. Men under ytan sker också andra saker. Tänk på Sverige. Där vi gick med under en väldigt kort tid. Många var vi en knapp majoritet för ett EU-medlemskap. Sen har de flesta varit emot igen. Och sen gick vi med och i en liten bok som kom nyligen så beskrev Fredrik Eriksson och jag hur det har gått för Sverige. Och det visar sig att på nästan alla punkter har det gått bättre än väntat. I vart fall bättre än konsekvensutredningarna då trodde att det skulle gå. Bland annat så har medlemsavgiften utvecklats lägre, det blivit billigare än vad konsekvensutredningen trodde. Ungefär 10 miljarder billigare. Något som man diskuterade mycket då, det var att vi alla skulle börja dricka mycket mer. Och det gör vi också, men på ett klokt sätt. I alla fall männen, ser ni, har mycket mindre alkoholskador som har fallit. Och kvinnor har varit klokare hela tiden, men inte blivit mer klok under tiden. Eller klokare. Det viktigaste kanske är att inkomsterna eller reallöner har ökat remarkabelt sen vi gick med 44%, lika snabbt som under de riktigt goda åren på 70-talet, på 60-talet. Mm. Och det kan naturligtvis inte helt tillskrivas i EU-medlemskap, även om en del indirekta effekter fanns, till exempel att vi införde en helt ny konkurrenslagstiftning redan i samband med EES-avtalet som haft väldigt stora positiva konsekvenser. Och i en del fall är det väldigt uppenbart. Ta livsmedel som var väldigt dyra i Sverige, bland de dyraste i Europa på 80-talet. Sen kom den nya konkurrenslagstiftningen och plötsligen öppnade kommuner för att en butik kunde öppna trots att det lokala ICA och Konsum var emot. Och sen när Sverige blev medlem då kunde också livsmedelsimporteras. Och så ser ni här hur livsmedelspriser har utvecklats jämfört med andra priser. Och Sverige inte ett jättedyrt land längre. Ja, så allt det här har skett. Hur har svenskar då reagerat? Ja, sanningen är att nu har vi en ganska stor majoritet som är för ett EU-medlemskap. Så en utveckling som går precis tvärs emot
det som man tolkar som valresultatet. Och det tror jag, dels kanske det finns det skäl att ifrågasätta den tolkningen av valresultatet. Eller åtminstone så är inte motrörelsen riktigt så stor och omfattande som man kan tro. Nu, om jag drar ihop det här till hur EU kan bli bättre, så visar sig att på flera av dessa punkter så har det faktiskt redan hänt en hel del under krisen. En punkt är den Angela Merkelska insikten att aldrig gå med på en styrning av Europa där länder som inte sköter sin ekonomi kan styra över de länder som sköter sin ekonomi. Det som ibland beskrivs som en ökad integration av Europa genom two-pack och six-pack och en rad olika program är egentligen bara ett kontrollprogram som är bindande för de länder som inte sköter sin ekonomi. För de andra har det ingen betydelse. När Van Rompuy och Barroso kom med förslag om eurobonds och liknande system som hade inneburit att alla länder tar en risk när ett land inte sköter sig. Det har jag kallat för pojkar som leker SimCity. Det hade överhuvudtaget ingen realism, därför att det är så uppenbart för de länder som har skött sig att de aldrig kommer att vilja ge beslutande rätt över helheten till en möjlig majoritet som inte sköter sig. Så att där har krisen faktiskt gjort stor nytta. Likaså om insikten att institutionell konkurrens är viktig. Det är viktigt att länder kan misslyckas och lära sig av det. Grekerna kan titta nästan över bergen till Schweiz och fundera på varför det fungerar så väl där. Och lära sig. Och det tredje är att göra mer av det som fungerar bäst, nämligen att öka rörligheten. Där kan man tycka att det går trögt för tjänstedirektivet, förutsättningar för ett europeiskt amerikanskt handelsavtal kanske har försämrats. Men under krisen har något dramatiskt hänt. Att det plötsligen är det miljoner européer som flyttar och söker jobb i andra EU-länder. Och det att lyfta fram det som något positivt, det kan låta cyniskt eftersom många är tvingade att göra det av arbetslösheten. Men då ska man komma ihåg att vi under alla år har sagt att det är så bra i USA att människor rör på sig utan att reflektera över att många gjorde det för att de inte hittade jobb där de var. Men alla de här är också saker som EU borde gå framåt med. Vad är då utsikterna för reformer? Johnny, vår slutsats var att de är lite bättre än vi allmänhet tror. Därför att politiker som... Nu försvann... politiker som... Får se om det kom i början. Juncker hade helt fel. Ja. Hade helt fel när de kom med detta berömda uttalanden, att vi vet vad vi måste göra, vi vet bara inte hur vi ska bli återvald. Juncker var ju förmodligen den längst sittande demokratiskt valda statsministern i världen i Luxemburg. Och sanningen är att han reformerade inte särskilt mycket då, även om Luxemburg hade många goda förutsättningar till att börja med. Men när vi sen undersökt detta mer systematiskt, Johnny började med det och vi fortsatte i denna bok Renaissance for Reform, så visar sig att länder som eller regeringar som kommunicerar att det måste reformeras mycket, förklara varför, reformera mycket i marknadsliberal anda, de blir oftare återvald. Och den slutsatsen ger också en annan sorts tolkning till valresultatet, i alla fall i Sverige. Ja, det kanske är så att de partier som identifierat
och beskriver ett långsiktigt, för dem i alla fall viktigt problem och har tydliga lösningar på det, har vunnit rätt stort. Och det kan man säga både om Miljöpartiet, om Fi, om Sverigedemokraterna också. Medan de partier som mest har duckat och gett intryck av att det är ganska bra som det är och låtit påskina att det är riskabelt att lova någonting större, de har backat. En valaffisch där det står ja till Europa signalerar faktiskt mest att man tycker att det är bra som det är. I värsta fall signalerar det att man tror på mer federalism i Europa. Och slutsatsen av detta borde i så fall vara, och den hoppas jag partiet drar inför riksdagsvalet, att det är väldigt viktigt att förklara ordentligt vilka reformer man vill ha i framtiden. Då tror jag att man kan vinna val. Tack! En stor applåd till Stefan. Stort tack för att du vill vara med. Ja, tack. Och tack för att ni kom och ville vara med på det här Munkhammarseminariet. Nu är det lite förtäring där ute och mingel. Och vi ska gå härifrån senast klockan 9. Tack för mycket.